Tja, välkommen till Överglas, den svenska ölkanalen. Jag satt och funderade på vad vi ska testa för öl nästa år. Sen hade vi testat en kaffestout innan. Och så tänker jag, vad fan, jag har ju en monstruös, eller monstruös, men en klassisk kaffestout till också. Beer Geeks Beerfest Mikkeler. Mikkelers Beerfest, ja ni fattar. Jag hade ju tänkt, det är en klassisk breakfast stout, så jag hade tänkt någon gång, någon lördag eller söndag, fan jag ska fan ta en stout på morgonen för att, och jag tänkte göra det. Men nu är jag lite vuxnare så du kan jag inte hålla på. Kaffestout 7,5% San Diego har de flyttat till. Är Galatea som förmedlar dem nu för tiden helt enkelt. Beställning. Neboliks. Gammal info på glasbanken så jag tänker skita i och dra dem. Snyggt där är ju. Breakfast is the most important meal of the day. Many say, and if you are a beer geek, there is no better way to start the day with a powerful, complex morning stout. Det var efter att jag läste den texten. Fan, jag borde göra ett morgonavsnitt en gång. Nu blev det så. Jag får köpa en till, sen kan det bli av. Det stod väldigt mycket om vad de har för alla ingredienser. Jag kommer dra dem här också, men jag ska ta och sniffa lite på den här rackaren. Kaffe, men här har vi lite mer fyllighet i aroman, va? Det är inte bara den innan vi testade som också var synthesis från Ale Farm. Det var otroligt mycket kaffesump, espresso kaffe. Här finns det fyllighet och andra toner, absolut. Här har vi mer malt. Det är inte bara kaffe här. Det är för övrigt. Ja. Lite choklad kan jag hitta. Den här tror jag blir... Den här är svagare än den förra. Men jag tror att den här kommer bli mer... balanserad. Hej. Visst, godare ju, men varför hypen? Nu är det inget fel på det. Nej. Och det är kaffe, det är lite choklad och det är malt, men... Men var den här svagare? Ja, den är svagare. Den är 3% svagare. Mer. Fast det känns inte så. 10,9, 7,5. Räkna själv, jag kan inte räkna. Den här är ju erkänt jättebra och otroligt populär. Jag fattar inte hypen. Det är 80 000 ratings. Antalsnittet ligger på 388. Ratebeer är 408. 100. Jag tycker jag fattar inte faktiskt. This is the beer. It's all started from Mikkeler. Oatmeal stout brewed with coffee with 7 different kind of malts. Pils, oat, smoked caramelish brown, pale chocolate and chocolate. Roasted barley, oat flakes, hops, Sentinel Cascade. Precis. American ale yeast and gourmet coffee. Aroma is combined of malts, caramel, chocolate, coffee. This body is medium with a light coffee and chocolate flavors with a creamy texture. Average carbonation, give a bitter edge on the finish. A beer that goes extremely well with breakfast. Ja just det, den bryggdes tidigare, licens bryggdes tidigare hos Lervig, det var så det var, ja. My bad. Nu bryggs den i San Diego, så var det. Och sen var de ju två bröder, det är Mickey där som är kvar och det är brorsan i Twins med New York. Förlåt, det var därför jag blandade upp det. Jag tycker tyvärr att, i alla fall att det blir med New York, det är oavsett. T
3,88. Den här är mer balanserad, den är inte rent kaffe. Den här är bra balans, men den känns fattig och trist. Jag kommer hit på samma betyg, fast den andra var kaffig. Men det sagt, så gav jag den förra en 3,5. Det kommer jag göra med den här med. Tycker inte den är roligare faktiskt. Nej, så är det. 3,5. Michelers Beer Geek Coffee Stout. Från San Diego nu för tiden. Tja.